Vi är igång, så det är väl bara att säga återigen välkomna till SHL säsongen 22-23. Det här är Joel Lundqvist. Lundqvist provar. Jacob Johansson får göra en första ganska avancerad paraden då. Offensiv zon. Bara sekunder kvar av utvisningen. Lander skickar in där. Lasse Johansson har fullt upp. Stenqvist. Skottläget kommer här. Mycket trafik framför. Och då är det mål! 1-0 Timrå! Timrå är fullt manskap. Och Grönlund skjuter! Och det är detta! Men jag undrar om den ändrar riktning. Den går rakt upp i krysset. Pang! Boom! Smick! Stora delar av 11 000 i Skandinavien jublar. Mera Lash. Filip Johansson, skottet i mål, samtidigt som Timrå blir fullt manskap. Precis det som hände i den första perioden. Ja. Oj, hur gick det där? Jo, det gick bra, men det blir ilsket. Tacklingen kommer, den där farliga halvmetern ifrån planket. Det får han inte. Det får han inte. Då har man tittat på det. Jonathan Dahlén. Chippar över den. Emil Pettersson. Pucken hos Laledja. Dahlén. Och så kommer skottet i mål! Emil Pettersson. Det är 2-2. En av hemvändarna har nätat. Pontus Johansson skjuter på publiken. Då spelar han den. Och Lesch spelar tidigare. Och det är nästa. Skjuter på Innala och in i mål och Innala får ont den. Och så jätteläge med Jacob Johansson som sagt. Vilken målvakt. Han är charmant, excellent, sagolik. Ska Ångesonen göra mål igen. Emil Pettersson. Oj, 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 vilken lirare. Vilken straff, vilket mål. Det här är Innala. Innala. Och det där är Jacob Johansson. Timrå vinner. Tar 2 poäng. Och vänder underläge då. 1-2 till seger. 3-2. Efter en fenomenal målvaktsinsats.